Angårds som vi är med Monaco. Ja, då ska vi titta på start nummer 2. Polina Korobeinikova. Hon är bara 15 år. Och det finns ett helt koppel med unga ryskor, ska jag säga, som är på väg. Som ännu inte har åldern inne. För att Polina, kan ni tänka er, bara var 7:a för ryska mästerskapen. Så kom hon hit och har en 19:e plats i sin VM-debut. Men hon var faktiskt 4 på EM i januari. Och det var efter ett kanonåk i friåkningen. Där missade hon också korta. Och sen bara drog hon till med världens åk. Håller vi tummarna för att det blir så även denna kväll. Samma humör idag som hon var i januari på igen. Nej, inte riktigt.